del man får ta del av. Ja, jag får instruktioner alldeles strax. Av Carolina Oxelvärd. Instruktioner. Läs i tur och ordning det frasning och tilldelade. Läs inte siffran. Rikta blick och röst mot Carolina. Skrynkla ihop lappen när du läst färdigt. Nästa persons tur. När alla lappar är ihopskrynklade, vänta på kontakt. Nummer 1 börjar. Svart och vitt, fina färger. Idag har du namnsdag, Carolina. Och Nina. Vitt är finast. Du vill att alla i hela världen ska ha en plats där de har det bra. Och att alla dör, och att de dör av ålderdom. Inte att de blir mördade. Du vill att det ska ha fred. Idag åskade och många ville att ni skulle samlas i ditt rum. Det åskar ju och då vill man ju inte vara ensam. Eller? Nu har hjärnan drivits. Det fattas en del av ditt hjärta. På ett träd tänker vissa, men det är inte du. När du såg trädet drivas så började du gråta. Men som tur var han snabbt åt dig lite färdig. Ni har suttit och ritat. Ni gjorde en ritlek som gick till så här. Man ritar ett huvud på papper. Och sen viker man pappret så att den andra inte ser. Och sen ritar den andra kroppen och viker. Och så vidare. På matrasten grät du så mycket att du inte kunde sluta. Du fick stöd av några kompisar som sa: har solen slocknat? Gråt inte mer, Carro, allt kommer att ordna sig. Gråt inte mer, Carro, för då börjar jag också gråta. Gråt inte mer, Carro, alla tycker att det här är jättetråkigt. Du vågar i alla fall visa dina känslor. Jenny Karlssons önskelista till julklappsbytet. Ej godis eller porslinssaker. Du köpte bara ett halsband. Ja, men hon får skylla sig själv. Du kommer från en applanet. Du har så himla mycket hår på armarna. Emily och Erik vet att de är kära i varandra. Men de är inte ihop, vilket är ganska konstigt. Och en gång sa Emily att Erik och du passar bättre ihop än vad hon och Erik gör. Och då sa Erik och du att Erik och du är mer vänskapskära i så fall. Och du älskar verkligen Emily. Du ska vara med i en novelltävling. Du vet inte vad din novell heter än, men det handlar om en flicka som har det väldigt dåligt. Men plötsligt kommer hon in i en annan värld genom badrumsspegeln. Dina betyg. Svenska, MVG. Biologi, fysik, kemi, MVG. Hemkunskap, MVG. Idrott, MVG. Engelska, MVG. Bild, MVG. Slöjd, MVG. Spanska, MVG. SO, VG. Matte, VG. Motiveringar av dig själv. Du har haft alla rätt på alla prov och jobbat flitigt på svenska. Biologi, fysik, kemi. Fick MVG på alla prov. Jobbat och svarat bra på frågor. Hemkunskap. Fick MVG på prov och jobbat bra i grupp och självständigt. Gjort dina läxor. Idrott. Överträffat dina gränser, om du har några. Jobbat bra i lag och peppat dina kompisar. Engelska. Fått MVG på alla prov. 99,5 av 100 på senaste. Gjort alla läxor
Svarat rätt på frågor. Bild. Jobbat otroligt hårt och gjort vad läraren sagt. Snudd. Jobbat flitigt och haft egna idéer. Spanska. Jobbat bra. Har fått MVG på alla prov. Tror du? SO. Fått VG på proven. Alf har sagt att om du fortsätter så här får du MVG. Matte. Fått VG på proven. Ska få MVG nästa år. I natt hade du skitsvårt att somna. Du kände liksom när du somnade. Delar av kroppen försvann liksom en efter en och du kände hur ditt hjärta slog långsammare. Till slut somnade du i alla fall. Hur ska det vara för att folk ska tycka om dig? Kan det verkligen vara så att det alltid finns någon som ogillar en? Kanske till och med hatar en från djupt av sitt hjärta. Måste man bli hatad för att man ska uppskatta kärleken från de som älskar en? Vad är hat egentligen? Vad är kärlek? Du har kommit på att du har väldigt svårt att avsluta saker. När du närmar dig slutet på en bok går du väldigt sakta framåt. Som för att inte tala om, och för att inte tala om tv-spel. Där du helt enkelt avstår från att spela för att något inte ska ta slut. När du ser en film kikar du ständigt på DVD-displayen för att se hur långt det har gått. Som för att förbereda dig på slutet. Det är just det. Slutet är oundvikligt. Och det bästa man kan göra är att förbereda sig för det. Slutet är oundvikligt, Karolina. Dina betyg. Svenska. MVG. Du ska vara med i en novelltävling. Jag vet inte vad din novell heter än, men det handlar om en flicka som var väldigt svår. Men plötsligt kommer hon in i en annan värld. Emily och Erik vet att de är kära i varandra. Men de är inte ihop, vilket är ganska konstigt. Och en gång sa Emily att Erik och du passar bättre ihop än vad hon och Erik gör. Och då sa Erik och du att Erik och du är mer vänskapskära i så fall. Och då kände